Tro inte på bidrag i framtiden. Tro inte på politikerna. Välfärdsstaten är omöjlig som konstruktion. Därför att du får en stor andel av befolkningen, alltså en majoritet, som är för sin försörjning och överlevnad är beroende av statliga bidrag. Jag tycker att man inte ska ha bostadssubventioner till människor som förvärvsarbetar. Barnbidraget tycker jag kan tas bort. Man kan göra nedskärningar när det gäller föräldraförsäkringen. Tro inte på bidrag i framtiden. Tro inte på politikerna.